Uppe i tallkurvan då, hela gänget väl samlar. Fortfarande Mimmi Örn som håller greppet med forskarskåpet. Kommer runt till den där lilla hornhållskurvan då, så kommer vi tillbaka här. Det är fortfarande Mimmi Örn i ledningen då med Folkavagnen. Trycker på här, Sara Ekholm, allt jämt, precis bakom. Luckan är till övriga. Och sista platsen här, 1614. Femma där fortfarande, 1614. Jona Hård. Rycker lite nere på raka så kommer tillbaka där. Sara också försöker Sara Ekholm en ytterrökare där. Och då kan det bli så att vi faller sitta och lyckas ta sig upp på andra platsen. Och hon hinner stoppa in den där. Hanna Gustafsson.